Ja, det känns ju lite som att det är bara att släppa ut en boll här nu. Och så kommer det bli en match här. Men låt oss ändå börja med att ställa en fråga till dig, Annie Lööf, som du kommer få svara på också. Du har sagt att det behövs en kriskommission för arbetsmarknadsreformer. Vad menar du med det? Ja, enligt regeringens egen budget så kan man se att nästan 1 miljon människor kommer vara utanförskap om något år. 80% av arbetslösheten kommer bestå av riktigt utsatta grupper. Och det här är någonting man måste ta på allvar. Därför har jag presenterat en kriskommission för arbetsmarknaden för att både öka tryggheten för alla de som idag jobbar med sms-jobb eller sms-anställningar. Att se till att småföretag får lättare att anställa och skapa fler jobb, men också att sänka trösklarna för dessa utsatta grupper att komma in och få en högre inkomst och ett jobb. Men hur skulle en kriskommission kunna se ut? Blocköverskridande eller hur är det? Jag ser en expertkommission som man gjorde på bostäder och arbetsmarknad på 90-talet med Assa Lindbäck, professor. Att man tillsätter en sådan att den får jobba snabbt och att man då skapar resultat som gör det möjligt för båda blocken att titta på detta och genomföra det. För nu behöver vi reformer, det är akut med 80% av arbetslösheten som tillhör utsatta grupper om några år. Och därför behöver vi agera ansvarsfullt gemensamt för att se till att få på plats reformer som skapar fler jobb. Så där, det är klappat och klart nu. Det här tar du. Vi har ju inte en kris på svensk arbetsmarknad. Man tror man ska spara det ordet tills man verkligen har kris. Vi har den högsta sysselsättningsgraden i EU. Vi har den högsta sysselsättningsgraden bland kvinnor, både inrikes och utrikesfödda, jämfört med när ni regerade. Vi ligger högre sysselsättningsgraden i ungdomar än när ni regerade. Det går bra på svensk arbetsmarknad. Det betyder inte att vi är utan problem och utmaningar. Men man ska vara försiktig med att kasta ut barnet med badvattnet. Vi ska inte göra sånt som förstör det som går bra på arbetsmarknaden. Sen har vi två stora utmaningar. Det ena är att vi har många jobb idag som inte tillsätts. Vi har för 100 000 lediga jobb och allt fler arbetsgivare har svårt att hitta personer med rätt kompetens i de lediga jobben. Det är ett stort problem därför det hämmar tillväxten som ändå går väldigt bra. Det andra problemet är att vi har ganska stor andel av de arbetslösa. Eftersom många nu får jobb så kan man säga att de som inte får jobb, de har av olika skäl problem med att få jobb. Till exempel för att man är nyanländ eller för att man inte har rätt utbildning. Och där måste vi göra insatser. Och det är klart att vi måste göra väldigt mycket mer än vad vi hittills har gjort. Men vi ska inte göra någonting som förstör det som fungerar bra på svensk arbetsmarknad. Nej, det tror jag ingen vill. Däremot så måste vi se att det finns en utmaning med nästan 1 miljon i utanförskap och så många utsatta grupper i arbetslöshet. Det är precis som Ylva Johansson säger, att för många är det väldigt bra i Sverige. Många har jobb, många har hög inkomst. Men jag pratar om de som inte får ett jobb, som lever fast i bidragsberoende år ut och år in och som permanentas i utanförskap. Och då måste vi politiker ta ansvar och visa handlingskraft. Och det är av den anledningen som jag på det sättet har presenterat en arbetsmarknadskommission för att ta tag i de akuta problem vi ser nu. Gör vi inte någonting nu åt de som idag lever i utanförskap så kommer en social underklass att växa sig fram. Och jag har så svårt att förstå varför en socialdemokrati inte brinner för att skapa fler jobb utan försvara ett system. Den svenska modellen, säger man. Jag vill utveckla den svenska modellen så att fler människor faktiskt får ett jobb att gå till. Ja, det är ju så här. Det är ju så att folk är inte fast i utanförskap utan tvärtom så sjunker ju arbetslösheten nu. Vi har ju faktiskt resultat som visar att fler jobb, en rekordstark tillväxt i svensk ekonomi, mycket stark tillväxt av nya jobb och sjunkande arbetslöshet. Så det är inte så att vi står och stampar, vi går åt rätt håll. Men vi har utmaningar. Jag förstår att Annie Lööf vill ha en kriskommission så att någon annan ska ta över. Men det är klart, jag har hand om det här och jag tänker lösa det här. Och det är jag som är ansvarig för att lägga fram de reformerna som krävs för att vi också ska klara de utmaningar som vi ännu inte har klarat tillräckligt väl. Som till exempel många nyanlända och många unga och många som inte har rätt utbildning eller rätt kompetens. När vi samtidigt har så många jobb som inte tillsätts. Vi har brist på undersköterskor, vi har brist på byggnadsarbetare, brist på slaktare, brist på kockar. Och vi har många människor som inte har rätt utbildning. Då är det klart att det viktigaste vi ska göra är att se till att de som är arbetslösa får den kompetensen så att man kan ta de jobben där efterfrågan finns. Det vi kan se nu det är ju att arbetslösheten sjunker. Men vi kan också se att om några år så ökar arbetslösheten. Och det är det jag pratar om, den stora sociala utmaning som vi står inför nu. Om några år, för att det är då vi behöver göra de akuta åtgärder som jag pratar om för att se till så att inte utanförskapet biter sig fast. En sån sak som ni båda pratar om är den svenska modellen. Du säger att du vill utveckla den svenska modellen. Det innebär ju, antar jag, att du vill ha någon sorts förändring. Vad tänker du då på? Ja, den svenska modellen lägger många olika innebörd i, men jag ser att den svenska modellen är arbetsmarknadens parter som har utvecklat svenska arbetsmarknad under decennier. Och den har bestått och den har varit stark på grund av att den hela tiden har utvecklats och anpassats
anpassats efter den tiden lever i. Nu står vi inför en ny tid där uppemot 1 miljon lever i utanförskap och där arbetslösheten blir än mer komplex att hantera. Då behöver fack och arbetsgivare också ta ansvar för de grupper som står utanför och se till att inte bara Stefan Löfvens åtgärdsjobb i form av beredskapsjobb han presenterade för någon vecka sedan ryms, utan också att privata företag får möjligheten att skapa jobb genom att sänka trösklarna in. Mm. Svenska modellen för dig, hur skiljer den sig åt, tror du, mot jämfört med Annie Lööf? Det är precis så att det är arbetsmarknadens parter som har ansvar för till exempel lönebildningen. Och det Annie Lööf inte säger, det är att hon och hennes kompisar är beredda att gå in och lagstifta. Att politikerna ska ta över den rollen. Och det har vi en väldigt dålig erfarenhet av i Sverige. När politiker försöker ge sig in istället för arbetsmarknadens parter för att lösa problem. Men däremot så är självklart det parterna som har ansvaret. Och jag är en samtalspartner för parterna i detta. Och det kan vara så att man behöver göra gemensamma saker mellan regering och arbetsmarknadens parter. Men att ge sig in och låta politikerna sätta löner, det tror jag är en väldigt farlig väg. Ja, och Centerpartiet har inte föreslagit lagstiftade minimilöner, utan vi har föreslagit en ny anställningsform om det, så att parterna inte når fram och ser till att nyanlända faktiskt får ett arbete. Det är någonting som även regeringen har tittat på, olika modeller för att skapa jobb till nyanlända. Det som är viktigt att konstatera här, det är ju att regeringen helt verkar sakna krisinsikt. I sin egen budget skriver man att arbetslösheten kommer att öka. Man är fjärran från sitt mål om EUs lägsta arbetslöshet 2020. Och ändå så står man här och föreslår tillfälliga och märkliga otrygga anställningar. Beredskapsjobben som Stefan Löfven lanserade på 1 maj innebär att de inte är a-kassegrundande. De är tillfälliga i 2 år. Vad ska dessa människor leva av efter 2 år? Vi behöver riktiga anställningar med en lön man kan leva på. Det har vi föreslagit med ingångsjobb i kombination med sänkt inkomstskatt för att på det sättet få högre inkomst och på det sättet kunna leva på sin lön. Har regeringen ingen krisplan? Riktiga jobb med lön att leva på, det är det som växer fram i Sverige idag. Det är därför arbetslösheten sjunker. Det är därför sysselsättningen ökar. Det är därför så många utrikesfödda kvinnor nu äntligen har jobb. Just därför att de här riktiga jobben med lön att leva på faktiskt växer fram. Och det är ju det som sker nu. Och det är positivt. Och det måste vi understödja så att det går vidare. Och det gör vi framförallt med att svara på det arbetsgivarna behöver. De behöver personer med rätt kompetens som kan yrket. För det är det man söker efter idag. Och då är det politiken uppgift att se till att vi kan utbilda människor så att man kan ta de jobben. Tack, vi har stora utmaningar, men vi är inte i tack kris. Så mycket, Annie Lööf. Det var lite som jag sa, man slänger ut en boll, två skickliga politiker diskuterar. Debatten lär fortsätta. Tack så mycket för att vi kom hit den här morgonen.